precis börjat här, men jag älskar katter redan. Kattanda för mig är att alla är som de vill här och det gör mig trygg. Jag älskar katter så mycket! Jag älskar katter! Det här är att det finns en klar tydlig uppgång. Varför börjar då de här luren jobba på katte? Fanns inga alternativ. Katte är bara helt enkelt bäst. Katte är bäst. Jag är så glad att jag går på katte. För att varje morgon när jag går till skolan, det finns så mycket att se fram emot när jag kommer till katte. Både bra undervisning, så mycket härliga människor, härligt föreningsliv. Jag är med en manskör, det är jätteroligt. Sötnöt kaffe. Allt bra med kaffe, alla här, personalen, eleverna, allihopa, vi liksom... Vi brinner för skolan. Kaffe är en skön mix med det bästa av det mesta. Och vi har fantastisk undervisning, men mellan lektionerna så är det jättemycket annat roligt som händer. Och det är den här blandningen som gör att katte är mer än en skola. Vi har en hel upptäcktsvärld för dig. Jag älskar katter. Katter är mitt liv. Katter är makt. Det handlar inte om att överleva sin gymnasietid. Det handlar om att uppleva den. Det bästa med katter, det är självklart lekåret.